procent. Men chilla. Jävlar, vad konstigt det var. Är du en ny person? Hello. Var är Vincent? Jag kan inte hitta vad man har sig själv så jag kan inte lösa det här. Den här låter helt fint. Det här är inte du. Vad fan gör man nu? Jag dör. Herregud. Oh my god. Vad fan hände? Det bara låter som din hög... Vad heter det? Ja, det låter typ som Vincent. Men du spelar in det så kan jag lyssna på det. Yeah, det här är...